Hej och välkomna till ett extrainsatt Studio Kalmar FF. Vi sitter här med anledningen av att inom någon veckas tid kommer presenteras en ny spelare för Kalmar FF. Och Henke, den här spelaren har ganska så höga meriter. Har spelat lite här och var. Ja, det kan man väl säga utan att ta till överord. Det är ju makalöst, måste man ju faktiskt benämna det som. Ja, han har bland annat mött Stoichkov eller spelat med Stoichkov och Figo. Ja, ja, du kan nog räkna upp det var bara så, hela världens elit. Och det är kanske till och med så att de säger att de har spelat med honom. Förmodligen är det nog så. Ja. Så det är ju otroligt. Sen kanske vi inte kan säga för mycket. Vi har väl fått ganska strikta förhållningsregler att inte gå ut med namnet precis nu. Utan det kommer vid en annan senare presentation. Men Kappis, du har grävt lite också här. Det finns ju inte så mycket mer att säga. Men visst är det fantastiskt. Nej, men alltså jag är i chock. Alltså, hur Kalmar FF snackar vi här nu? Nu hör jag på svära i trevlar här också. Men hur har man lyckats liksom? Ja, jag har ju varit kritisk många gånger till föreningens allt för modesta ambitioner när det gäller att värva spelare och att man kanske varit dumsnåla. I det här fallet så... Ja, i det här kan man ju absolut inte ha varit dumsnåla, för här måste vi snacka en hel del deg. Ja, eller om det är något annat som, jag vet inte om det är stränderna i Köpingsvik som kanske lockat, eller vad det nu kan vara. Något har ju uppenbarligen fått en så här pass skicklig och stor spelare att komma hit. Så jag får ju bara lägga mig ner och sträcka händerna. Det låter nästan konstigt att man ska lägga mig ner och sträcka upp händerna. Men jag får väl bara erkänna att allt man har kritiserat Kalmar FF för tidigare blir ju på något sätt förlåtet i skenet av det här. Ja, för det är ju ändå så att han är ju världskänd över hela världen, den här spelaren. Så ofta är man ju världskänd över hela världen. Ja, om man är... det är värt att se, så du var med där. Men det var det också. Hur ska ni överhuvudtaget kunna liksom fokusera på det ni ska göra på plan? Ni kommer ju bara springa omkring och liksom... Ja. Ja, vi får väl hoppas att vi är så pass professionella så att vi hanterar den här spelaren som en i gruppen. Men jag minns ju en tid när vi sommarvärvade Rickard Tiberio från Väster Frölunda och vi var ju helt i extas över det. Och det här är ju ett snäpp, kanske två över det, får man nog säga. Ja, vi kanske inte kan säga så mycket mer än sådär, men jag lovar att det kommer komma mer i detta ämne om den här nya spelaren som sagt inom någon vecka presenteras antingen på en presskonferens eller i studio förhoppningsvis. Så vi lovar att vi återkommer. Vi tackar ännu en gång för att ni har tittat på oss och välkomna tillbaka. Hej då!